TV-serien Skilda världar var en hit i de svenska vardagsrummen. Men hur gick det egentligen sen för skådespelarna? Jo, Claudia Galle-Concha som spelar Frida Lindberg i serien har fortsatt karriären med flera roller som i bland annat Svensson Svensson och Starke man. Tuva Novotny har även hon legat i och är senast aktuell i filmen Borg. Även Jessica Sandén och Nina Gunke har medverkat i flera filmer, även tillsammans, som i bland annat Tomten är far till alla barnen.